Välkomna till Sörmlands museum. Ett regionalt museum med 100 år på nacken, men samtidigt helt nytt. 2020 så blev vi utsedda till årets museum för vårt nyskapande sätt att arbeta med våra samlingar. Jag kommer återkomma till det. Men här hos oss så kan du hitta kulturhistoria, slöjd, bild och form i utställningar och publika program, i pedagogik och kreativa verkstäder. Här i museihuset, men också ute i Sörmlands län. Och framförallt alltid med människan i centrum. Det här huset invigdes 2018. Men innan dess så påbörjade vi ett enormt arbete med våra samlingar. Genom att vi ställde oss en fråga, helt enkelt. Vad vill vi berätta om? Vill vi berätta om stolar och koppar, ljusstakar? Nej, vi drömde om att låta besökaren möta historien på ett mer direkt och intimt sätt. Genom att låta spåren i magasinen berätta om mänskliga upplevelser. Alltså hur det har varit, hur det är och hur det skulle kunna vara att vara människa. Vi upplevde att den här traditionella indelningen i föremålskategorier behövde brytas upp och vi behövde återfinna människorna bakom föremålen och deras berättelser. Vi behövde hitta det där ursprungliga sociala sammanhanget. Här inne förvaras minnen från olika tider. Vi har Kevins bandage som suttit knutet kring bröstet efter hans könskorrigering. Cecilia av Klerkers minnen från sin tid som hovdam när hon reste till Capri med kronprinsessan Victoria. Och lilla Knuts sista kläder innan han begravdes. Bara 4 år gammal. Resultatet är inget vanligt museimagasin, det är ett berättande magasin. Alltså vi har fört ihop föremålen, arkivmaterialet och fotografierna till dess ursprungliga sammanhang för att berätta den mänskliga historien bakom. Berättelserna är personliga, men de belyser samtidigt den tid som de levde i. Också större existentiella frågor. Det handlar om direktkontakt med människors historia. Det handlar också om livserfarenheter. Kärlek och döden. Drömmar, hopp, glädje. Men också sorg. Vi har placerat magasinen mitt i museihuset. Bland de publika rummen där besökarna rör sig. Och på så sätt blir samlingarna museets hjärta. Och genom gratis visningar så kan besökare också vandra runt bland alla dessa livsberättelser i en intim direktkontakt med historiska spår. Det handlar om historia, det handlar om samtid men också framtid. Och våra samlingar de växer och förändras hela tiden, precis som historien. Som ju faktiskt aldrig tar slut.